så är det också dyrt att ta matcher där borta. Och man kanske spelar halvskador i slutet av säsongen. Och det är rätt tufft om man ska tacka ja eller nej till VM. Jag tycker att för mig var det alltid lättare om det år jag missade slutet under kampen. Då är det alltid lätt att tacka ja. Men det är svårare om man åker ut i första eller andra omgången i slutet. Då är man som får passa på att börja med Jagr och Mäklarna. Det blir ju...